Vi sitter här med Pontus Nobraeus, vd för Redsense Medical. Stort tack! att du kom hit. Tack så mycket. Trevligt att vara här. idag. Du har ju varit här förut och berättat. Lite, men jag tänker för de som inte vet, kan du gå in lite grann på vad ni på Redsense Medical gör? för någonting? Absolut. jag är Jättegärna. Redsense är ett svenskt medicintekniskt bolag. och Vi fokuserar på att förbättra patientsäkerheten och rädda liv på dialyspatienter. Det är så här, om en patient förlorar sin njurfunktion så finns det inte så här många alternativ och det absolut vanligaste är att man får gå på dialys resten av livet. Och vad är då dialys? Ja, men det innebär i princip att man har en artificiell njure, en så kallad dialysmaskin som man kopplar upp mot patienten med slangar och nålar. Man sätter här på armen. Sen cirkulerar man runt blodet i dialysmaskinen och det gör man under flera timmar och under ganska högt flöde. Och det här går i de flesta fall väldigt bra, men det finns risker. En risk är att den här v hoppar ur sin position eller att man får ett blodläckage. Med tanke på det här flödet som pumpas runt kan det snabbt gå ganska illa. Man kan få allvarliga komplikationer om man inte gör något åt det här och man kan till och med dö. Och I princip så är det 21 människor varje vecka som Eh, omkommer när här v eh, lossnar under dialys. Så det är ett problem med v och det är det som vi har adresserat på RedSense. Och hur har vi då gjort det? Ja, vi har tagit fram ett smart larmsystem som bygger på en patenterad fiberoptisk teknologi. Vi har i princip larm, ett larmsystem. Vi har en kabel, optisk kabel från systemet och längst ut sätter vi ett sensorplåster som vi sätter ovanpå v på patientens arm. Om det blir ett eh, läckage eller V0 hoppar ut så kommer vi blixtsnabbt att märka det med vårt system. Och vi kommer att larma hög och tydlig signal för att påkalla uppmärksamheten eh, hos eh, sjuksköterskan. Eller om man gör det här i hemmet, eh, påkalla uppmärksamheten till partnern. Eller man kan ju göra det här själv också. Eller på natten, då vill man ju väcka patienten så man kan göra något åt det här. Och det här har vi hållit på med eh, ganska länge. Eh, och Vi har haft ett stort fokus på amerikanska marknaden. Redan 2007 fick vi vår första så kallade FDA-clearance. Det vill säga acceptans att sälja på amerikanska marknaden. Sen har vi då uppgraderat produkten. så 2013 kom andra generationens produkt som blev FDA-cleared eh, i USA. Eh, men vi säljer också utanför USA i Europa. Eh, då hade vi eh, merparten av vår försäljning i, i USA då förra året och haft det under många år. Eh, en annan sak som vi också gör, vi utvecklar eh, en, en ny produkt. Eller rättare, vi har utvecklat en ny produkt. Eh, klampen kallar vi den, det har ni kanske hört talas om. Och vad det är ett, ett tillbehör till vårt alarmsystem som eh, eh, pratar trådlöst med alarmsystemet. Om larmet går så kommer den här klampen helt enkelt att trycka till blodslangen mellan patient och dialysmaskin så hårt så att dialysmaskinen blodpump stannar och man på det viset får stopp på flödet. Vi är i det sista skedet att semärka märkena den här produkten för att senare under 2024 kunna lansera den. Så det är mycket spännande på gång på RedSense. Bara en snabb fråga där, som är lite uppföljningsfråga. Går det att applicera på alla dialysmaskiner eller hur ser det ut mm. där? Ja, men absolut, det är en jättebra fråga. Ja. Det är det som är lite finessen med den, att den. Den fungerar för alla maskiner. Den är maskinoberoende. Så, så länge du har ett RedSense alarmsystem så kan du använda klampen. Så Det är lite av finessen. Du behöver inte tänka på att man ska integrera den på något vis i, i, i maskinen. Så att, ja, Jag Helt rätt. Eh, bara lite kort. Ni släppte er senaste rapport i slutet av februari. Skulle du kunna berätta något om de vad säga, viktigaste punkterna eller så från, från rapporten? Absolut. Det gör jag gärna. och Det är några områden som jag vill specifikt belysa. Och då vill jag faktiskt börja med, med kanske det viktigaste. och Det gäller vår försäljning. Vi hade en rekordförsäljning eh, 2023. Eh, den högsta i bolagets historia. Vi hade en nettomsättning på 25 miljoner. och Det var en ökning med 74 procent jämfört med året innan. Och då ska man ha i bakten att dessförinnan så växte vi med 50 procent. Vad är då drivkraften för det här? Ja, men det är den amerikanska marknaden. Vi ser en ökad efterfrågan ute hos våra kunder, det vill säga dialysklinikerna och kedjorna. Och det här är då drivet av olika saker. Vi hade ju en liten utmanande period under pandemin. Nu börjar det komma tillbaka till normala nivåer. Och plus att vi ser också ett ökat intresse för hem hemodialys i det området som vi arbetar inom. Så det är en bit. Sen har vi en annan bit som också är kopplad till USA som jag, tycker jag gärna vill belysa. Och det har att göra med det här lagförslaget då, som lades till representanthuset i den amerikanska kongressen förra året. Det förslaget går ut på att stärka upp hemdialyssituationen. Om, om det här lagslaget går igenom så kommer det innebära att det blir kostnadsersättning från Medicare för att använda ett larmsystem för att detektera venåldersutdragningar vid hemhemodialys. Det här är ju väldigt viktigt, inte minst för patienten som kan få en säkrare lösning. Viktigt för våra kunder som redan idag använder produkterna vid Hem, hem dialysis, Men om de får full kostnadsersättning så klart då finns det incitament att använda för alla patienter. För i dagsläget eh, har man en så kallad medicare bundle eh, och där ingår inga sådana här larmsystem. Så att det är jätteviktigt, och inte minst för oss också så småningom, att vi kan få bättre eh, tillgång till marknaden, och ökade försäljningar. Och den sista punkten jag skulle vilja belysa från rapporten är ju utvecklingen då av Klampen. Där vi då har gjort stora framsteg. Produkten är som sagt var färdigutvecklad. Det sista vi gör här är att vi har en, studie, en användarstudie som vi kickade igång förra året i Kanada. Och den är fullrekryterad och pågår för närvarande. Så när vi har gjort klart den så kan vi göra färdigt den sista positioneringen och sen börja rulla ut produkten. Jag tänker Du pratar ju en hel del om USA här som, är, som jag får tolka som är den viktigaste marknaden Men om vi tittar lite grann, hur ser en tillväxtstrategi ut för att diversifiera marknaden utanför USA? Särskilt med den positiva utvecklingen i Storbritannien. Ja, en väldigt bra fråga. Och, när det gäller den tillväxten utanför USA så kommer den driva väldigt mycket av klampen. Just när vi får klampen så har vi möjlighet att paketera ihop klampen med vårt alarmsystem. Och på det viset attrahera en hel del nya kunder. Och när vi då tittar på vilka marknader som är aktuella här. Om vi tittar på Europa så du nämnde du England, självklart en bra marknad för oss. Vi har en stark distributör. De vill gärna komma igång med klampen. En annan marknad som är den största marknaden i Europa det är Tyskland, där de flest antalet dialyspatienter där vi redan har en bra dialog med, med några av de här större kedjorna. Så det, det är också en viktig marknad. Sen har vi också utanför Europa, i Kanada, som är, kommer bli en fokusmarknad. De har en ganska hög andel hemdialys. Och dessutom har vi gjort första prototypstudien på klampen, vad var i Kanada. Och vi har en stark Key opinion leader och nu gör vi den här användarstudien. så det finns en naturlig koppling. Och slutligen vill jag också nämna Australien. Det kanske inte är den största dialysmarknaden generellt men man har väldigt hög andel patienter som gör hemdialys. Jag tror det är upp mot en 8 minst. Och de har sagt så här, vi tycker att RedSense är en jätteintressant produkt men vi vill inte ha den för klampen. Så det, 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 där ser vi fram emot att kunna komma igång. Så mångt och mycket drivet av klampen och tillväxt utanför USA. Jag förstår. Mm. Om man tittar lite grann, hur ser planen planer ut för att öka medvetenheten om eh, venus needle dislodgement, som ni kallar VND, mm. och främja användningen av, av Redsense Alarm System? Uh, ja, vi jobbar väldigt mycket på det kontinuerligt och det gör vi på olika sätt. Um, om vi tar USA som ett exempel. Um, där har vi viktiga målgrupper. Det är, är ju läkarna som föreskriver um, um, hemdialys. Och sen har vi också sjuksköterskorna. När en patient kommer att få hemdialys så ska patienten tränas på speciella träningsfaciliteter. Det ombesörjs av speciella sjuksköterskor. Sen när patienten går hem så ska sjuksköterskorna följa upp det och ha en kontinuerlig dialog. Så det är viktigt att vi jobbar med dem. Att ett, upplysa om RedSense. Två, se till att de är, är, är tränade och utbildade. Sen har vi också andra grupper som är intressanta. Det är dialystekniker. Vi har naturligtvis de här maskintillverkarna som vi har ganska täta dialoger med. Vi jobbar också mot våra distributörer. Och många gånger så träffar vi de här olika intressenterna på olika konferenser. Vi kommer att vara väldigt aktiva under våren i USA i olika typer av konferenser. Så det är viktiga platser för oss. Men sen också ett annat område som är väldigt viktigt är att jobba med, mot patientföreningar. Och där jobbar vi mot eh, American Association of Kidney Patient i USA. Eh, vi brukar vara med och presentera på deras tillställningar och ha en ganska tät dialog. För det är viktigt också att få lite stöd på gräsrotsnivån. För det, det här pratar vi om patienter då eh, som går på dialys. Eh, så att det, det, det är också ett sätt att öka medvetenheten. Och slutligen ett annat exempel, vi var med på en briefing förra året i kongressen där vi ville lyfta VND. Och det var mer i samband med den här lagstiftningen. Så det finns olika sätt vi jobbar där. Man kan säga, när ni använder lite gräsrot, då kan man ju, om man uttrycker sig lite så, de fungerar ju som ett, på ett sätt, lite säljare som nästan trycker på eftersom de förmodligen vill ha bättre, bättre säkerhet kring det här. A absolut, det är jätteviktigt. Och jag skulle personligen, om jag känner någon som erbjuds hemledighet, jag skulle inte skicka hem någon utan egentligen ha ett, ett larmsystem. Jag brukar säga egentligen ett, ett säkerhetsbälte. När vi sätter oss i bilen, vi spänner fast oss. Ähm, inte för, vi, vi är ju duktiga förare, men det finns ju andra att säga. Samma sak här, det finns alltid risk för VND när som helst, var som helst. En liv. Så Så Lite så vill man ju tänka också att det ska implementeras som en standard, standard of care så att säga. Jag förstår. Mm. Du nämnde ju lite grann här att ni har lite konferenser och konferenser på gång och så. Men vilka milstolpar bör man hålla utkik efter kommande kvartal? här? Ja, det viktigaste är egentligen kanske då klamp c märkningen När vi gjort den. Och sen då utrullningen av klampen och när försäljningen startar. Och där har vi vissa... Vi jobbar ju med planering av detta och här kommer det vara vissa viktiga arrangemang förutom de kontakterna vi har med lokala marknader och så vidare. Det är ju vissa, Vi ska vara med på en stor nefrologikonferens, den största i Europa, i maj månaden Faktiskt i Stockholm den här gången, den heter Era. Där blir ju klampen eh, viktig att visa upp. Så att, där, det är ju en milstolpe att hålla koll på. Sen, lite längre fram i år så ska man nog hålla koll på också, eh, klampen eh, för USA-marknaden. Vi planerar att eh, skicka in en så kallad 510K-ansökan eh, för den amerikanska marknaden. Så det är en annan milstolpe eh, för att vi sen så småningom då ska kunna lansera den i USA också. En liten uppföljningsfråga där mm. bara. Eh, kanske det är svårt att uppskatta, men hur lång tid tar det ungefär att få en sån CE-märkning? skulle eh, alltså, CE-märkningen, eh, det är det man själv som bolag som eh, gör den så att säga. Eh, men man måste ju ha all, all data enligt regelverket. Eh, och, och, och där, I vårt fall då, så är det ju den här användarstudien eh, som ska dokumenteras och vi ska eh, få lite input från en, en så kallad notified body och så vidare. Och sen kan vi, när vi är nöjda och har allting, då ser då, då märker vi produkten eh, som bolag. Men det är en process man ska igenom eh, och det kan ju variera lite eh, vad, vad det gäller. Jag förstår. Lite mm, mm. avslutningsvis, som investerare, varför bör man titta på RedSense Medical som en potentiell nästa investering? Ja, det finns många skäl. Där, egentligen. Jag skulle vilja börja med att titta på det underliggande behovet. Vi har en åldrande befolkning. Vi har ökade välfärdssjukdomar. och Det här leder tyvärr till att vi får fler dialyspatienter. Så den, här, den här marknaden växer, vilket i vårt fall är positivt på det viset. Dock kvarstår också det här säkerhetsproblemet med utdragning. Det, det, det försvinner inte, utan det snarare ökar naturligtvis också. Sen ska man också tänka på att vi är aktiva på världens största marknad för medicinteknik, USA. Vi jobbar med de största eh, kunderna inom det här området. Eh, vi har en lagstiftning som förhoppningsvis går igenom som ger kostnadsersättning eh, via Medicare. Eh, och sen har vi då också eh, klampen som vi ska rulla ut. Och i kombination kan vi säga att vi, vi är ju ganska skalbara. Vi är ett litet, ganska litet team. Vi har många bra externa partners. Vi kan rampa upp. Jag tänker då snar, mest på produktion och så vidare, om, när vi får en ökad, en ökad efterfrågan. Så att, det finns väl många skäl. Men sen det allra sista är ju att genom att investera i RedSense så är man också faktiskt med och räddar liv. Stort tack för att du tog dig tid att komma hit idag. All lycka till framöver. Tack. Trevligt att vara här idag.